Ge ett eget exempel på en situation som kan lösas med den här ekvationen. 6000 är lika med något c gånger 0,9 upphöjt till 5. Det här är en minskning med 10% då. En förändringsfaktor på 0,9. Och jag tänker mig så här då att Fredrik köpte för 5 år sedan en bil. Bilens värde minskade med 10% i värde varje år. Sådär. Idag är bilen värd 6000 kronor. Vad kostade bilen i inköp?